er och välkomna till en ny söndagsvideo. Vi ska faktiskt på ett års kalas idag. Majken har också fyllt ett år förra veckan. Ursäkta barnvisorna här i bakgrunden. Så att vi ska hem till min pappa, eller vår pappa, och fira Majken där. För att de har så stor tomt och terrass och sådär, så det blir lättast att fira där. Och vet du vad vi mer får reda på idag, hjärtat? Vilka kön som Majkens syskon ska bli. Ja! Har jag sagt att Karo är gravid igen? Jag tror inte jag sagt det här. Nej, jag tror faktiskt inte det. Men gud, Karo, min syster, är gravid igen. I alla fall. Och hon har BF i början av september. Så alltså förstå, det är ju jättesnart. Oj, det blev det mörkt. Ett ögonblick. Så. Hon har alltså BF i september. Och det är snart. Det känns som att det är några månader. Alltså hela sommaren ska ju gå, men ändå. Så att idag på kalaset ska de också ha en liten gender reveal. De ska spränga, vad säger man? Jo, spräcka. En ballong med rosa eller blå konfetti som pappas fru har förberett innan. Så att hon vet ju återigen då, samma med Mias, eller med vår gender reveal. När Mia skulle födas så var det Veronica som styrde med ballongerna. Så det ska bli jättespännande. Så idag får vi veta om Majken ska få en lilla syster eller en lillebror. Och det blir ju väldigt tight för dem då. Det kommer ju vara ett år och 4-5 månader mellan Majken och lillesyskonet. Så att det är faktiskt precis samma åldersskillnad som mellan mig och min syster Carola. Jag var din vän. Hej Sharon. Majken. Säg att någon säger. Åh, lilla Kelly. Oj, lever du life med hundarna? Vad restar du på mig? Vad kan det vara, Majken? Vad sa du? Nej, vi måste fråga Majken. Majken, vill du ha en lilla syster eller lillebror? Om du får välja. Lilla syster, okej, jag förstår. Men vet du vad, jag tror att det är en lillebror. Vi får se vem som har rätt av dig och mig då. Ja. Det här är ju lille bebis. Alltså, du har fått så kul när ni alltså. Det är så sjukt, den har vuxit på sig. Ja. Åh, spännande. Jag tror på kille. Ja. Jag tror tjej. Okej, vad spännande. Du har en rätt i alla fall, det är bra. Ja, en rätt. Men det får bli vad som helst, det spelar. Ja, det spelar ingen roll. Okej, då kör vi då. Okej. Okay. Är du med? Ja. Okej. Ja, det är fel. Åh gud, vad roligt. Gud, vad kul. Då blir det en av dem liksom. Alla syskon på Emils sida, både tjej och en kille. Ja, det är fint. Ja, det är väldigt intressant. Ja. Men det är roligt. Ja. Va? Du vet ingenting vad som har hänt. Du vet absolut ingenting. Det är så sjukt att tänka sig, vad ska det bli då liksom? Ja. När det kommer en pojk istället. Ja. Vad blir det för någon? Ja, verkligen. Ja.
helt annat vill jag säga, men det är det. Nej, men alltså gud vad roligt. Glöm inte, jag tar loven. Jag tar ansvaret. Hallå. Är det du som filmar idag? Va? Nej, du har ju gräs i håret. Eller träd i håret. Ska du hoppa ner? Vänta. Nej men hallå. Meja. Hej. Oj oj oj. Vart är Meja någonstans? Det är efter förskolan och jag och Meja tog oss till våran närmsta största park som ligger i Rudan naturreservat. Det är typ 40 minuter promenad, men typ 5 minuter med bil, så vi tog faktiskt bilen hit idag för att leka lite. Titt, titt! Försöker du ta dig bort nu? Ska jag gå till sandlådan istället? Ja, du... Det är mycket som är roligt, men det går snabbt. Sen vill du byta. Va? Eller hur? Ska du komma ut? Oj! Vi kan titta i de här små husen. Gud, det är helt tomt här idag, Meja. Va? Vart är alla? Vart är alla kompisar? Ska vi kika här inne? Jag känner att nu är typ första gången Meja har kommit in i liksom lekplatsåldern. I och med att hon går omkring. Var det kul? Ska jag komma runt där? Innan har hon inte gått omkring, har det liksom inte varit något syfte med lekpark. Oj! Vet du vad, jag kommer runt. Titt, titt! Hej! Var det kul? Titt, titt! Tar vi nästa fönstret? Åh, titt, titt! Nu har du inte honom. Det blir svårt att välja här. Oj, oj, oj. Ja, oj då. Hörru, inte över kanten. Aj, aj. Nej, väldigt roligt tycker jag i alla fall att hon har hamnat i det här stadiet. Man kan gå runt och leka med henne så här i en lekpark. Vi har liksom inte kommit dit än. Så att jag ser fram emot liksom i sommar att kunna gå ut så här och leka. När det blir varmare och varmare. Det stod idag att det skulle vara typ 20 grader. Men det är det icke. Det är 24 maj tror jag, eller 25 maj. Så det blev ett ganska långt hopp mellan första klippet ni fick se här alldeles nyss och idag. För att kameran hamnade lite på hyllan. Jag jobbar ju heltid nu, så att det blir inte så ofta jag hinner filma, tyvärr. Och redigera för den delen. Ska du gå ner själv? Okej, okay, vänta. Så det kommer ju få bli nu här framöver att jag filmar när jag får tid. Och åker iväg så här och gör någonting. Eller... Titta på den. Ja, eller när vi gör någonting på helgen. Idag är det ju vardag. Hur är du söt nos? Trilla inte nu, men ramla är ju liksom part of the journey, så att säga. Man måste ju släppa taget någon gång. Man bara, hon är ett år och tre månader, men absolut. Nej. Titta här, Meja. Titt, titt! Meja! Hallå! Här är jag! Titt! Du såg inte mig. Ska du klättra upp där? Nej, så att filmning och YouTube blir... När tid finns helt enkelt. Men jag vill ju ändå fortsätta dokumentera, så att I will do my best. Eller hur, hoppsan? Hej. Alltså jag kallar ju henne Mejsan Hoppsan. Så ännu kortare smittnamn blir Hoppsan. För det blir mycket Hoppsan med den här fröken, kan jag säga. Eller hur? Om ni har tips på roliga och bra lekparker kan ni väl kommentera det i beskrivningen. Det kommer väl bli en ny helgsyssla framöver, kan jag tänka mig. Man kanske får köra liksom lekparksmaraton. Förut hade vi börjarturné, börjarmaraton. Nu är det lekparker som gäller. Eller hur, gumman? Japp. Ska du ner igen? Du, det är bara upp och ner, upp och ner. Jag ser att det inte var en liten
trappa här. En liten update på förskolan då. Hur tycker du att det går? Går det bra? Du, det där är lite risky business om du frågar mig. Rätt ut. Hon är duktig på att klättra ner från soffan och sånt. Men här förstår hon inte. Och så upp igen. Men hur? Mia. Hur är du? Ja, jag kommer att ta dig. Titt! Titt! Men du, jag ställer en fråga. Hur går det på förskolan? Hur går det på förskolan? Va? Hörru du, jag tog dig. Hur tycker du att det går? Det går ganska bra, va? Mm. Nej, men förskolan går väldigt bra faktiskt. Hon knatar ju runt så här nu för tiden, va? Så att förskolan passar henne väldigt bra. De har friluftsprofil, tror jag det heter. Så att de är ute typ hela dagarna. Nej, men allting känns bara allmänt väldigt bra faktiskt. Hon äter och sover och hon har för övrigt blivit världens matvrak på senaste tiden. Vilket är jättehärligt. Men hörni, nu ska jag hänga med tempot på den här lilla damen. Så hörs vi när vi hörs nästa gång. Eller hur? Ja. Tack för att ni tittade på den här videon. Sorry att det dröjde. Det lär bli lite så nu, tror jag. Om jag ska vara realistisk. Men jag hoppas vi ses snart. Puss, puss. Yeah. Hej då.